Gudstjänsten så läste vi Johannes evangeliets tredje kapitel om den här judiska ledaren Nikodemus som kom till Jesus om natten och frågade honom: vi vet att det är från Gud du har kommit som lärare. Ingen kan göra sådana här tecken som du gör om inte Gud är med honom. Och han får höra ett mycket märkligt svar: den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. Och Nikodemus blir jätteförvånad. Och Jesus säger det här på olika sätt till honom. Att den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Och han försöker lösa det här på ett rationellt sätt. Hur ska det hända? Ska jag gå in till min mammas mage igen och födas? Men det är inte så Jesus menar. Han säger att om du ska vara lärare för Israels folk, för mitt folk, och förstår inte det här. Det var väldigt tungt ord för Nikodemus att höra, som var en lärare, en av de främsta. Så traditionen säger att han gick därifrån ledsen. Men traditionen berättar för oss också att med tiden så förstod han vad det innebar. Jesus, när han säger åt honom: den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det betyder att han vägleder honom till församlingen, till den andliga familjen. Nikodemus, han vill ha en relation och en kontakt med Jesus. Men Jesus säger: vill du ha kontakt, relation med mig, då hänvisar jag dig. Han vägleder honom till församlingen. I församlingen är Gud närvarande och han verkar på ett särskilt sätt. Och det här förstod sen Nikodemus med tiden. Han mognade sakta men säkert. Det ser vi också i den heliga skriften. Han försvarar Jesus inför Sanhedrin, judarnas råd. När de ville döma honom, då sa han: vi dömer ingen förrän vi har hört hans egen berättelse. Och sen i slutet av Johannes evangeliet så ser vi att han också är beredd att offra sitt liv för Jesus. Han är där efter korsfästelsen. Han ska gå och begrava honom tillsammans med Josef av Arimathea. Och vi ser här att han har mognat. Han har förstått. Och han är beredd att ge sitt liv för Jesus Kristus. Och frågan till oss alla: vad är vi beredda att offra för Herren Jesus Kristus, som utstod korsets lidande, utgöt sitt blod för oss? Vad är vi beredda att offra? Är vi beredda att offra en söndag förmiddag eller några timmar när vi kanske kunde ha gått till IKEA istället? Är vi beredda att offra den här osamsen, osämjan, för Herre Jesus Kristus skull? Är vi beredda att offra 2 minuter varje dag och läsa den heliga skriften? För vad gjorde Nikodemus? Han gick därifrån och han tänkte på Jesu ord. Och vad hände med den människan som tänker på Jesu Kristi ord? Den heliga ande verkar genom Jesu ord och verkade också i Nikodemus. Han tänkte på Jesu ord. Den heliga ande verkade och han mognade sakta men säkert. Är vi beredda att offra 2 minuter varje dag för att läsa hans ord? Vi ber att vår Herre Jesus Kristus på den här välsignade dagen ska välsigna oss och ge oss dygden i tålamod och uppoffring. Genom Moder Maria och alla helgonens förböner. Amen.